Nåd och frid. Ja, idag så ska jag påminna om en sak till alla systrar och bröder. Jag ska prata om vårt primära uppdrag. Vi är ju här för ett syfte. Och vi har fötts i den här tiden för ett specifikt syfte. Och det är inte så svårt att lista ut vad det där uppdraget är. Det är bara att titta i Bibeln. Och om man inte hittar det någonstans i Gamla testamentet så gör man faktiskt det. Om man letar lite extra i Saltare 96. Där står det nämligen om detta. Det står en uppmaning där att vittna för alla folk och nationer på jorden. Saltare 96:1-13. Sjung till Herren en ny sång. Sjung till Herren hela jorden. Sjung till Herren, lova hans namn. Ropa ut hans frälsning dag efter dag. Förkunna hans ära bland hedna folken, bland alla folk hans under. Stor är Herren och högt prisad, värd att vörda mer än alla gudar. Och så vidare och så vidare. I Nya Testamentet så är det inte speciellt svårt att hitta den här uppmaningen att vi ska vittna för alla folk och nationer på jorden. Det är vårt uppdrag. Vi har fått det uppdraget av vår Herre själv. Och det kan vi hitta till exempel i Apostlagärningarna 1:8. Det sägs det så här: men när den helige ande kommer över er ska ni få kraft och bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judén och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Så kyrkans primära uppdrag, definierat av Jesus Kristus själv, är att vittna om honom i alla hörn av jorden. Det är detta som är lärjungaskap. Och Kristus, han befallde sina efterföljare, dig och mig också, syster och broder, att förkunna evangeliet. I Markus evangeliet 16:15 kan vi läsa: och han sa till dem, gå ut i hela världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Hela skapelsen. Så kyrkans stora uppdrag är att skapa Kristi lärjungar eller efterföljare som i sin tur kommer att nå ut till andra och också göra dem till lärjungar. Missionsbefallningen är ju väldigt känd och den kan vi hitta i Matteusevangeliet 28:18-20. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sade: åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla allt jag har befallt er. Och se, jag är med er alla dagar till tidens slut. Matteus 28:18-20. Här har vi marschorden från vår egen frälsare Jesus Kristus. Andra Timoteusbrevet 2:2. Det du har hört av mig inför många vittnen ska du anförtro åt pålitliga personer som i sin tur ska kunna undervisa andra. Här har vi det igen. Hela konceptet bygger på att evangeliet sprids över hela jorden. Genom den här förökningsmetoden så kommer evangeliet så småningom att ha predikats över hela jorden. Och många församlingar och kyrkor idag är involverade i många program och där de erbjuder en rad aktiviteter för just församlingsmedlemmarna. Och för majoriteten av de här ansträngningarna som man gör har förmodligen effekt. Tyvärr har dock allt för många kyrkor tappat sin sanna kallelse lite grann ur sikte, nämligen att göra lärjungar och därigenom evangelisera i världen. Psalm 96 i Saltaren kallar Guds folk till uppgiften att vittna för alla folk och alla nationer på jorden. Det är en sång om global dyrkan av vår Herre Jesus Kristus.
Den är profetisk till sin natur och pekar på den dag då Kristus kommer tillbaka och regerar över hela jorden. Och det är en annan spännande fakta om Saltaren 96. Versen Saltaren 96, 11 står i Bibelns exakta centrum. Och det är lite spännande. Men vad står det då i Saltaren 96, 11? Himlen ska glädjas och jorden fröjda sig. Havet ska brusa med allt som fyller det. Saltaren 96, 11. Så själva hjärtat i Guds ord pekar på den dagen då hela skapelsen gläds över Jesu Kristi herravälde. Skriften förklarar att den dagen kommer då varje skapad varelse i varje dimension av universum kommer att böja sig och bekänna att Jesus Kristus är Herre. Filipperbrevet 2, 9-11. Därför har Gud också upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn, för att i Jesu namn alla knän ska böjas, i himlen och på jorden och under jorden. Och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herren, Gud Fadern till ära. Även de som är i helvetet kommer att erkänna Jesus. Guds syndfria, korsfäste, uppstående son som Herre över alla. Trots det älskar Gud alla människor och önskar passionerat att varje individ tar emot Jesus Kristus som Herre och frälsare under sin livstid, men att man fortfarande har chansen. När man är i helvetet, då är det för sent. Då tvingas man böja knä för Jesus Kristus som sin Herre. Men inte något mer. Vår Fader, han vill att vi alla ska leva med honom för evigt, i evigheten. Och han vill att vi ansluter oss till skaran som lovsjunger lammet för evigt. Och det är detta som Saltaren 96 handlar om. Och av denna anledning så sände Jesus sina efterföljare till världen. Det är därför du och jag är här, älskade broder och syster. Det är en uppmaning att bära vittnesbörd för alla folk och nationer på jorden. I vers 96, 1-6 så är kallelsen: kalla alla människor på jorden att tillbe Herren. Och i vers 7-9, be alla jordens nationer att erkänna Herren. Och i vers 10-13, be alla att förbereda sig för Herrens ankomst. Ja, det finns väl inte mycket som är viktigare än detta. Jag menar, vi lever vårt liv några få år här på jorden, men huvuddelen av vårt liv, där lever vi ju med vår odödliga själ i evigheten. Och det är ju den evigheten vi måste förbereda nu. Det är nu vi har chansen att påverka den. Himmel eller helvete, valet är vårt. I vers 1-6 så bjuder psalmisten in alla jordens folk att tillbe Herren. Och det här skrevs ju då i Israel, det gamla bibliska Israel. Och Israel var ju speciellt för Fadern, det vet ni. Men den utvalda nationen förstod också, i alla fall vissa av dem, att Gud älskar alla folk lika mycket. Och ni kommer ihåg min video om han som fick åka till, som satt i valfiskens mage. Jona, som inte ville åka upp till Assyrien och sprida evangeliet dit, för han gillade inte assyrierna. Så han försökte fly västerut istället till södra Spanien, för han gillade inte uppdraget han hade fått av Gud. Men Gud älskar alla folk. Gud är den levande och enda sanne guden. Och denna universella kallelse till tillbedjan uppmanar hedningar
att vända sig från sina livlösa idoler för att erkänna Abrahams, Isak och Jakobs Gud som är den enda levande guden. Titta bara på västvärlden, hur många livlösa idoler, avgudar det finns här. Pengar, filmstjärnor, politiker som Donald Trump och så vidare och så vidare. I vers 1 så handlar det om att sjunga en ny sång för honom. Och här bjöd psalmisten in alla jordens invånare att tillsammans med Israel sjunga en ny sång till Herren. Och en ny sång hänvisar inte nödvändigtvis till en ny komposition som sådan. Det vill säga en sång som aldrig har sjungits tidigare. Snarare så talar han om en fräsch sång. En sång som sjungs med glöd, med entusiasm och passion. Och det är ett svar som kommer att matcha friskheten av Guds barmhärtighet som är ny varje morgon, som det står. Och det här budet påminner oss om att vi aldrig får tillåta vår lovsång att bli inaktuell eller hjärtlös, att den inte kommer från hjärtat på oss. Att prisa honom för allt han är, nämns det i vers 2a. Psalmisten bjöd in jorden att välsigna hans namn. Guds namn är representationen av allt han är. Hans karaktär, natur, egenskaper, handlingar. Och specifikt uppmanade han jorden att prisa Herrens, alltså Jahve eller Jehova, namn. Och detta är Guds personliga namn, genom vilket han uppenbarar sig för sitt folk och slöt ett förbund med dem. Och uppenbarligen så var inbjudan att erkänna Herren, Israels Gud, som Gud och att komma in i en relation med honom. Det andra som står i vers 2 är att dagligen förkunna de goda nyheterna, att han frälser oss. Ropa ut hans frälsning dag efter dag, står det i Psaltaren 96:2. Herren är frälsningens Gud. Det var därför han sände sin son, Gud i köttet, till oss. Han ensam kan rädda oss från våra synder. Han älskar oss så mycket att han gjorde ett sätt för oss att kunna bli förlåtna och försonade med honom. Så vi kan närma oss honom, den helige guden. De som har tagit emot Guds frälsning uppmanas att dagligen förkunna de goda nyheterna om sin frälsning för andra. Och som många har noterat i Septuaginta, den antika grekiska översättningen av det gamla testamentet från hebreiska, är förkunna ordet som används för att predika evangeliet. Följaktligen så bjöd psalmisten inte bara in jordens folk att ta emot Guds frälsning, utan också att tillsammans med Israel göra hans frälsning känd för världen. Att göra Guds härlighet och hans fantastiska gärningar kända bland alla människor och nationer, som det står i vers 3. Förkunna hans ära bland hedna folken, bland alla folk hans under. Ett sätt som Gud uppenbarar sig för mänskligheten är genom sina gärningar. Sannoliken, vi kan se Guds härlighet i skapelsens underverk på otaliga sätt varje dag. Jag pratade om detta i förra videon. Ingen kan säga att man aldrig har mött Gud. Vi har mött honom. Vi har mött honom i skapelsen, i hans skönhet i skapelsen. Psaltaren 19:1-7. För körledaren, en psalm av David. Himlarna vittnar om Guds härlighet. Himlavalvet förkunnar hans händers verk. Dag berättar för dag, natt ger kunskap till natt. Utan tal och utan ord, utan att man hör dess röst.
Deras röst når ut över hela jorden, deras ord till världens ände. I himlen har han gjort en hydda åt solen. Den liknar en brudgum som kommer ut ur sin hammare. Den jublar som en hjälte över att löpa sin bana. Vid himlens ena ände går den upp och följer sitt kretslopp till den andra. Ingenting är dolt för dess hetta. Saltaren 19:1-7. Ja, den här salmen av David är ju typisk för hebreisk poesi också. Ett symboliskt språk. Gud hade uppenbarat sig för de icke-hebreiska nationerna genom sin skapelse. Men de var också medvetna om hans under, de mirakulösa gärningar som han hade utfört under sin mission, sin tjänst i Israel. Och de här fantastiska verken, de bör övertyga alla människor på jorden att Herren är Gud. Han är allsmäktig. Han har all kraft, all förmåga. Av den anledningen så uppmanar psalmisten dem att erkänna detta och gå med Israel i att göra Guds härlighet känd bland alla människor och nationer. Att förklara för alla människor och nationer hur stor och prisvärd han är. Detta står i Psaltaren 96:4-6. Stor är Herren och högt prisad, värd att vörda mer än alla gudar. Folkens alla gudar är avgudar, men Herren har gjort himlen. Majestät och härlighet är inför hans ansikte, makt och glans i hans helgedom. Och Herrens underverk upprättar hans storhet över andra gudar. Och eftersom Herren är så stor så är han värd all lovprisning. Att förklara att han är mycket värd att prisas betyder att han förtjänar den högsta, det mest upphöjda berömmet eller lovprisningen. Han ensam är att frukta. De andra gudarna har ingen kraft, ingenting. De är människoskapare som dyrkas av de hedniska nationerna. Och psalmisten förklarar djärvt att de här människoskapade gudarna är bara idoler, avgudar. Falska gudar som inte kan utföra någon som helst gärning. I motsats till deras totala brist på fantastiska verk så skapade Herren hela himlen, hela universum. Och det kan vi läsa om i vers 5 i Psaltaren 96. Han ensam är universums skapare. Han ensam är den upphöjde Herren. Hans kungliga närvaro utstrålar ära och majestät. Hans helgedom är fylld med styrka och skönhet. Det är Guds vilja att han blir förhärligad av människor av varje nation, stam och språk. Och skriften är hur tydlig som helst. Gud vill inte att någon människa ska gå förlorad. Det är hans vilja att en individ blir frälst. Varje individ blir frälst. Att alla omvänder sig och kommer till kunskap om sanningen. Andra Petrusbrevet 3:9. Herren dröjer inte med att uppfylla sitt löfte, så som en del menar. Nej, han har tålamod med er, eftersom han inte vill att någon ska gå förlorad, utan att alla ska få tid att omvända sig. Första Timoteusbrevet 2:3-4. Detta är gott och rätt inför Gud, vår frälsare, som vill att alla människor ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen. Och kom nu ihåg, älskade broder och syster, att vår Herre Jesus Kristus har tilldelat oss ansvaret att föra evangeliet till jordens ändar. Där har vi missionsbefallningen igen, Matteus 28:18-20. Läs det i din egen bibel och meditera vad det innebär för dig. Markus evangeliet 16:15, samma sak.
Och Apostlagärningarna 1:8, som jag också har läst redan. Andra Korintierbrevet 5:18-20. Och allt kommer från Gud som har försonat oss med sig själv genom Kristus och gett oss försoningens tjänst. Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Han tillräknade inte människorna deras överträdelser. Och han har anförtrott oss försoningens ord. Vi är alltså sändebud för Kristus och han vädjar genom oss. Vi ber på Kristi uppdrag. Låt er försona med Gud. Och som ambassadör åt Jesus Kristus så ska vi kalla alla människor av alla nationer att tillbe Herren och förena oss med att förkunna att han är frälsningens Gud. Han är enda vägen till frälsning. Finns ingen annan. Vi har därför den heliga uppgiften att föra ut evangeliet till varje människa på jorden så att de också kan få en möjlighet att vara en del i den himmelska kören som en dag kommer att sjunga en ny sång till Guds lamm, som det står i Uppenbarelseboken 5:9-10 och i vers 1 i Psaltaren 96. Och de sjunger en ny sång: du är värdig att ta bokrullen och bryta dess sigill, för du har blivit slaktad och med ditt blod har du friköpt människor åt Gud av alla stammar och språk och länder och folk. Du har gjort dem till ett kungarike och till präster åt vår Gud, och de ska regera på jorden. Uppenbarelseboken 5:9-10. Vi kan också läsa i Uppenbarelseboken 15:4. Vem skulle inte vörda dig, Herre, och prisa ditt namn? Bara du är helig, och alla folk ska komma och tillbe inför dig, för dina rättfärdiga domar har uppenbarats. Sjung till honom en ny sång, spela vackert med jubelrop. Därför detta står i Psaltaren 33:3. I Psaltaren 149:1. Halleluja, sjung till Herren en ny sång, hans lov i det tronas församling. Och i Psaltaren 96:7-9. Uppmana alla jordens nationer att erkänna Herren. Psalmisten fortsätter där att uppmana till universell tillbedjan av Herren. Frasen folkets släkter talar om jordens alla stammar. Varje familj, i varje grupp av människor, i varje ficka, i varje nation. Majestät och härlighet är inför hans ansikte. Makt och glans är hans helgedom. Ge åt Herren, ni folkens släkter. Ge åt Herren ära och makt. Psaltaren 96:6-7. Sen i Psaltaren 96:5 så ges en uppmaning att vända sig bort från avgudar och att erkänna Herren som Gud. Folkens alla gudar är avgudar, men Herren har gjort himlen. I vers 7 så uppmanar psalmisten att vi ska inse hur stor och stark och härlig han är. Bara Herren är härlig och stark. Falska gudar kan ingenting göra. Det är föremål tillverkade av människohänder. De är livlösa, gjorda av trä, sten, metall eller bara påhitt av människors fantasi. Psalmisten uppmanade alla människor på jorden att inse denna sanning och att tillskriva Herren, Jahve, all ära och styrka. Ge åt Herrens, hans namns ära, kom med gåvor till hans gårdar, står det i Psaltaren 96:8. Sorgligt nog så gav människor sina falska gudar den äran istället och tillbedjan som var skyldig Herren. Istället för att dyrka sin skapare så skapade de själva gudar
i sina egna sinnen och krediterade sina imaginära påhittade gudar med de underbara gärningar som utfördes av Herren. Det är så bisarrt, det är så sjukt. Psalmisten uppmanade folket att sluta med detta, att bedröva Herren den ära och beröva Herren den ära han förtjänade och ge honom äran som tillkommer hans stora namn, som det står i vers 2. Bär ett hyllningsoffer till Herren när du går in i hans närvaro, står det i vers 8b. I gamla tider, på gamla testamentets tid, så tog varje större akt av dyrkan uttryck i ett offer. Och denna praxis följdes av de falska tillbedjarna, såväl som av Guds folk som offrade i lydnad mot Herrens befallningar. Och i enlighet med denna praxis så uppmanade psalmisten jordens alla släkter att föra fram ett offer till Herren när de gick in i hans närvaro. Alla de offer som beordrades under lagen uppfylldes genom Jesu Kristi offer på Golgata. Men som troende så är vi i det nya förbundet, så är vi befallda, det var svårt att säga, att offra andliga offer till Herren. I första Petrusbrevet 2:5 kan vi läsa: och låt er själva som levande stenar byggas upp till ett andligt hus, ett heligt prästerskap som ska bära fram andliga offer som Gud tar emot med glädje genom Jesus Kristus. Vad är då dessa andliga offer för någonting? Ja, de här andliga offren inkluderar till att börja med att vi presenterar våra liv och erbjuder våra liv för Kristus tjänst. Romarbrevet 12:1. Därför uppmanar jag er, bröder, vid Guds barmhärtighet att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud, er andliga gudstjänst. För det andra så handlar det om lovprisning. Hebreerbrevet 13:15. Låt oss därför ständigt genom honom frambära lovets offer till Gud, en frukt från läppar som prisar hans namn. Och det är ju när man lovprisar tillsammans med bröder och systrar som man känner Herren kommer in i rummet. Man känner hans närvaro. Och tårarna börjar rinna i ögonen på en. I alla fall är det så jag fungerar. Men det är också ett andligt offer att vinna själar till Kristus. Romarbrevet 15:16. Jag är Kristi Jesu tjänare bland hedningarna i helig prästtjänst för Guds evangelium, så att hedningarna blir ett offer som Gud med glädje tar emot, helgat genom den helige ande. Romarbrevet 15:16. Men också att ge våra ekonomiska och materiella resurser till hans arbete. Filipperbrevet 4:18. Jag har fått allt och det är i överflöd. Jag har mera nog när jag nu går genom Epafroditus, har fått er gåva. En ljuvlig doft, ett välbehagligt offer som Gud tar emot med glädje. Ett annat andligt offer är att hjälpa och dela bördorna med andra. Hebreerbrevet 13:16. Och glöm inte att göra gott och dela med er, för sådana offer behagar Gud. Och vi lägger ner våra liv för Herren om så krävs, dör på grund av vår tro på honom. Andra Timoteusbrevet 4:6. Själv offras jag redan som ett dryckesoffer, och tiden för mitt uppbrott är inne. Andra Timoteusbrevet 4:6. Det här med att tillbe Herren. Det finns väl ingen kristen församling som inte lägger 30-40 minuter på tillbedjan före varje gudstjänst.
Psaltaren 96:9. Tillbe Herren i helig skrud, bäva inför honom, hela jorden. Och här är uppmaningen återigen. Tillbe Herren och inte falska gudar. Per definition så inkluderar tillbedjan shacha på hebreiska, den fysiska handlingen att böja sig för Herren. Vanligtvis att böja huvudet, knäböja eller falla på ansiktet och lägga sig neråt på golvet. Och det här kan vi läsa om i första Moseboken 48:12 och fjärde Mosebok 22:31. Och detta att buga, böja sig ner, att lägga sig på golvet, det är en gest av respekt och underkastelse. Det är detta som är tillbedjan. Lovprisning, det är ju själva sången. När man sjunger och lovprisar Herren och offrar med sina läppar, ett andligt offer. Och hela mänskligheten borde böja sig och tillbe Herren på grund av hans enorma makt och helighet. Och när vi förstår skönheten och prakten av Guds helighet kommer vi att se oss själva som vi verkligen är, mörka och smutsiga syndare i ett enormt behov av rening. Jesaja skrev om detta i Jesaja 6:1-7. Året då kung Ussia dog såg jag Herren sitta på en hög och upphöjd tron, och släpet på hans mantel uppfyllde templet. Serafer stod ovanför honom. Var och en hade 6 vingar. Med 2 täckte de sina ansikten, med 2 täckte de sina fötter, och med 2 flög de. Och den ene ropade till den andra: helig, helig, helig är Herren Sebaot. Hela jorden är full av hans härlighet. Rösten från den som ropade fick dörrposterna och trösklarna att skaka, och hela huset fylldes av rök. Då sade jag: ve mig, jag förgås, för jag är en man med orena läppar, och jag bor bland ett folk med orena läppar, och mina ögon har sett kungen, Herren Sebaot. Då flög en av seraferna fram till mig. I hans hand var ett glödande kol som han hade tagit från altaret med en tång. Men där rörde han vid min mun och sade: när detta har rört vid dina läppar är din skuld borttagen och din synd försonad. Jesaja 6:1-7. Och när vi förstår innebörden och omfattningen av vår Herres helighet, då kommer vi naturligt att drabbas av Guds fruktan och darra inför honom. När vi inser hur små och obetydliga vi är, men hur mycket han älskar oss trots detta. Och att han inte vill någonting annat än att få oss tillbaka i en relation med honom. Men tråkigt nog så fortsätter människor över hela jorden att ge Herrens ära till falska gudar istället. Faktum är att det finns en ständig växande rörelse över hela världen som insisterar på att alla religioner ska tillbe samma gud, så kallade gud. Och han har uppenbarat sig själv genom många religioner. Det här är One World Religion, denna sataniska rörelse som The New World Order vill införa. Och som påven, den är falske påve, driver. Detta är en lögn från Satan, och pressen har ökat mot oss kristna som står emot denna lögn. Och säg som det är, att detta är en satanisk lögn. Gå inte på detta. Och det är supertydligt i Bibeln att den enda sanne guden, guden som skapade allting, är Herren. Hans namn är Jahve eller Jehova.
Det enda sättet att ingå en relation med honom är genom hans son, Jesus Kristus, som lade ner sitt liv som ett offer för vår synd, för vårt smuts. Johannes 14:6. Jesus sa det till honom: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Och vi som är genuint troende, så måste vi stå kärleksfullt men bestämt på denna sanning. Vi kan inte vara tysta medan andra lär ut att det finns många vägar till himlen och att alla religioner dyrkar samma Gud. För det första så dyrkar inte vi någon religion. Vi dyrkar vår Herre Jesus Kristus. Och det är en stor skillnad på en religion och en relation. En individuell relation med Gud. Det är vad kristen tro är. Har ingenting med religion att göra. Kan jämföra med Gamla testamentet när ni läser om de skriftlärda och de fariseerna. Det är religion. Död, livlös och har ingen som helst kraft. Vår kärlek till vår frälsare tvingar oss att berätta och varna för detta fenomen som här kommer nu. One World Religion. Läs andra Korintierbrevet 14-15. När vi kommer närmare och närmare Kristi återkomst, så kommer förföljelsen mot oss som troget står upp för Jesus Kristus att växa mer och mer och bli allt mer intensiv. Trots detta så får vi inte låta någon eller något hindra oss från att uppmana alla människor av alla nationer att endast erkänna Herren som den ende och sanne levande guden. Vi kan inte heller tillåta något tryck, oavsett hur starkt det blir, som hindrar oss från att berätta för dem att den enda vägen till Gud är genom hans son, Jesus Kristus. Apostlagärningarna 4:12. Hos ingen annan finns frälsningen, och under himlen finns inget annat namn som människor fått genom vilket vi blir frälsta. Därför så måste vi, älskade broder och systrar, vara beredda att följa mönstret från de tidiga troende som troget gick i martyr, in i som martyrdöden genom århundradets, som dog med Jesu namn på sina läppar och förkunnade att han ensam är Herre och frälsare. Vi kan läsa om Stefanus som stenades och som såg Kristus strax innan hans ande lämnade honom. Såg Kristus stå på tronens högra sida vid sin fader i en vision. Vi kan tänka på alla som har bränts på bål för sin tro. Romarbrevet 15:8-12. Vad jag vill säga är att Kristus har blivit de omskurnas tjänare för att visa Guds trofasthet och bekräfta löftena till fäderna. Och att hedningarna har fått prisa Gud för hans barmhärtighet, som det står skrivet: därför vill jag tacka dig bland hedna folken och lovsjunga ditt namn. Det står också: jubla ni hedna folk tillsammans med hans folk. Och på ett annat ställe: lova Herren alla hedna folk, prisa honom alla folk. Och vidare säger Jesaja: Ishajs rot, han som står upp för att regera över folken, på honom ska hedna folken hoppas. Romarbrevet 15:8-12. I Jesaja 66:23 kan vi läsa:
och nymånadsdag efter nymånadsdag och sabbatsdag efter sabbatsdag ska alla människor komma och tillbe inför mig, säger Herren. Malaki 1:11. Från solens uppgång till dess nedgång ska mitt namn vara stort bland hedna folken. På varje plats ska man bära fram rökoffer och rena offergåvor åt mitt namn. Ja, mitt namn ska vara stort bland hedna folken, säger Herren Sebaot. Sen har vi då verserna 10-13 i Psaltaren 96, som är en vädjan att förbereda sig inför Herrens ankomst. Där han uppmanar jordens alla folk att förbereda sig inför Herrens ankomst. Säg bland folken, Herren är kung, världen står fast och vacklar inte. Han ska döma folken med rättvisa. Himlen ska glädjas och jorden fröjda sig. Havet brusa med det som fyller det, med allt som fyller det. Marken ska jubla med allt som den bär. Skogens alla träd ska ropa av fröjd inför Herren. Och för han kommer, han kommer för att döma jorden. Han ska döma världen med sin rättfärdighet och folken med sin trofasthet. Psaltaren 96:10-13. Här är det igen, hela skapelsen föll. Hela skapelsen längtar efter Herrens återkomst. Psalmisten profeterar här om den framtida dagen då Kristus kommer att återvända för att regera i rättfärdighet. Han betonade att denna dag definitivt skulle komma att hända och varnade alla otrogna och otroende att de skulle möta Herrens hårda dom. Eftersom Herren regerar, han ska fullborda sin skapelse. Står det. Frasen Herren regerar är mer ett uttalande om Guds suveränitet över jorden. Den syftar på den tid då Guds rike kommer att upprättas på jorden. Med den fullständiga uppenbarelsen av Guds ord framför oss vet vi att Guds rike kommer när Jesus Kristus återvänder till jorden. Som kungarnas kung och herrarnas herre så kommer han att upprätta en perfekt världsordning, ett regeringssystem som står fast och som inte kan flyttas eller störtas. Och efter att vi kommer att få en ny jord, det vet vi också. Gud kommer att förstöra de nuvarande himlarna och jorden och skapa dem på nytt i fullkomlighet. Andra Petrusbrevet 3:10-13. Men Herrens dag kommer som en tjuv och då ska himlarna försvinna med ett våldsamt dån och himlakropparna upplösas av hetta och jorden och dess verk inte mer finnas till. När nu allt detta går mot sin upplösning, hur heligt och gudfruktigt bör ni då inte leva, men medan ni ser fram emot Guds dag och påskyndar dess ankomst, den dag som får himlar att upplösas i eld och himlakroppar att smälta av hetta. Men efter hans löfte ser vi fram emot nya himlar och en ny jord där rättfärdigheten bor. Andra Petrusbrevet 3:10-13. Så i evighet så kommer Jesus att regera över en ny himmel och en ny jord i fullkomlig rättfärdighet. Detta är den slutliga världsordningen. Han kommer att verkställa sann rättvisa som det står i vers 10b. Han kommer som konungarnas konung och herrarnas herre, så kommer Kristus att döma folket rättfärdigt. Från öst till väst och norr till söder så kommer sann rättvisa att verkställas klanderfritt i alla hörn av jorden.
Och det kommer fortsätta i evighet, i den nya himlen och den nya jorden. Och det är hela skapelsen som kommer att glädja sig när Jesus återkommer. När Herren kommer, kommer hela skapelsen, himlarna, jorden, havet och allt som finns i dem, att fröja sig, står det i vers 11. Åkrarna och träden och allt som växer på jorden kommer att sjunga av glädje, står det i vers 12. Och skriften säger tydligt att hela skapelsen väntar på denna underbart härliga dag. Paulus skrev detta i Romarbrevet 8:19-22. Själva skapelsen väntar och längtar efter att Guds barn ska uppenbaras. Skapelsen har ju blivit lagd under förgängelsen, inte av egen vilja, utan genom honom som lade den därunder. Ändå finns det hopp om att även skapelsen ska befrias från sitt slaveri under förgängelsen och nå fram till Guds barns härliga frihet. Vi vet att hela skapelsen gemensamt suckar och våndas. Romarbrevet 8:19-22. När Herren fullkomnar sin skapelse, en värld som är förbannad av människans synd, så kommer själva delarna av Guds hantverk att glädja sig. Den här världen är förbannad av människans synd. Det är därför vi får en ny värld och en ny himmel som vi ska leva på i evigheten. Och eftersom vi vet att Herrens återkomst är säker, och vi vet att Herren återkommer inte innan vi har nått alla som är utsedda att nås av evangeliets glada budskap, så är det ju också en sporre för oss att leva för att predika evangeliet över hela jorden. Ju mer vi gör det, desto snabbare återkommer vår Herre. Och psalmisten, han är väldigt tydlig när han avslutar psalm 96, att han tillkännager att Herrens återkomst är 100% säker. Den är absolut säker. Och denna uppmaningen, eller den här förklaringen, är en enorm uppmaning för uppmuntran till oss troende och en varning också till världens otroende. Även om skeptiker alltid har hånat löftet om Kristus återkomst, så står Guds ord säkert och fast. Andra Petrusbrevet 3:3-4. Framförallt ska ni veta att det i de sista dagarna kommer hånfulla människor som drivs av sina begär och som hånar er och säger: hur går det med löftet om hans återkomst? Sedan fäderna dog har ju allt fortsatt precis som det varit sedan skapelsens början. Andra Petrusbrevet 3:3-4. Herren kommer för att döma jorden. Andra Petrusbrevet 3:5-7. Det bortser medvetet från att för länge sedan fanns himlar och en jord som uppstod ur vatten och genom vatten i kraft av Guds ord. Genom vatten och Guds ord dränktes den dåvarande världen och gick under. Men de himlar och den jord som nu finns har genom samma ord sparats åt eld och bevaras fram till den dag då de gudlösa människorna ska dömas och gå under. Andra Petrusbrevet 3:5-7. Det kan inte bli mycket tydligare än så här, eller hur? Judas brev 1:14-15. Henok, i det sjunde släktledet efter Adam, profeterade om dem: se, Herren kommer med sina tusentals heliga för att hålla dom över alla och ställa varje själ till svars för alla de gudlösa gärningar de gjort och för alla de hårda ord som gudlösa syndare har talat mot honom. Och när han kommer, så kommer Kristus inte bara att återställa sann rättvisa för världen, något som världen totalt saknar idag, utan han kommer också att hämnas på de ogudaktiga och befria de gudfruktiga, sitt folk, ifrån dem.
Så, broder och syster, vi är ansvariga att utmana varje person och att förbereda sig inför Herrens ankomst. Jesus kommer att komma tillbaka, och för varje dag som går är vi en dag närmare hans återkomst. Så vi vet inte när han återkommer. Bespottare, de fortsätter att tvivla på Guds ord, men deras påstående kan inte ändra sanningen att Herrens dag kommer. Som det står i andra Petrusbrevet 3:10. Men Herrens dag kommer som en tjuv, och då ska himlarna försvinna med ett våldsamt dån, och himlakropparna upplösas av hetta, och jorden med dess verk inte mer finnas till. Andra Petrusbrevet 3:10. Vi har kallats, broder och syster, att slå larm och varna världen för den här kommande domen. Som väktare av folks själar så är inte vi ansvariga för deras hur de svarar på sanningen. Men vi är ansvariga att varna dem. Det är vår mission. Hesekiel 33:7-9. Människobarn, jag har satt dig till väktare för Israels hus för att du på mitt uppdrag ska varna dem när du hör ett ord från min mun. När jag säger till den ogudaktige, du ogudaktige, du måste dö. Och du, då du inte varnar honom för den vägen går, så ska den ogudaktige dö genom sin missgärning. Men hans blod ska jag utkräva av din hand. Men om du varnar den ogudaktige för den vägen går, för att han ska vända om från den, och han inte vänder om från sin väg, då ska han dö genom sin missgärning. Men du själv har räddat ditt liv. Så vi kommer att hållas ansvariga inför honom för vår lydnad eller olydnad när vi vittnar inför världen. För varje själ vi räddar, älskade broder och syster, så jublar himlen. För varje själ är för vår Fader och för Jesus Kristus allt. Det är värt allt. Nåd och frid.